någonting som heter Åbenrå, eller Avenra, i Danmark i alla fall. Och jag tabbar mig här på morgonen, tappat locket i toaletten ner i avloppet. Så vi måste åka via en husbilsaffär idag. Hamna på en plats här i Åbenrå som var inte jättekul. Och halva natten har de hållit på och kört rally utanför här. Och spunnen inte. Så man, Petra, hon har sovit bra. Hon har öronproppar. Men det var inget bra. Och platsen ser ut så här. Vi stod bland massa båtar. Det var så fullt när vi kom. Så att... längst ut på piren där de där fina platserna är som man kan stå med sjöutsikt. De var ju tagna sedan länge. Så det var lite crowded. Petra gör sig färdig för att åka här. Så nu åker vi vidare. Bye bye Danmark, eller Åbenrå, too cold. Och här har, du ser ju här har de hållit windy. På. Ja, ser jag de här märkena. Men det var ju här de har snurrat runt. Jag sa ju det, de parkeringen håller på. Kolla, vi märker det hela. Ja. Och kolla på om de har proppar till våran toa. Här ser det ut som att de skulle kunna ha det, eller hur Petra? Till och med lampor. Sol. Ja, hittade en, men den var fel. Den ska inte vara grön, vi har en orange. Men de var trevliga här inne och lät oss mäta och testa den faktiskt också. Så det var... Så då åker vi vidare. Nytt försök, bara för att jag är klantig. Så nu är det tredje vi försöker åka till, eller hur Petra? Men den här såg ju stor ut. Ja, och där borta ser jag Tetford. Det är en sån där vi ska ha tag på, men våran ska vara orange. Ja, nästa butik. De hade Tetford och allting, men de har inte det locket. Jag ska visa så ni fattar vad det är för lock som fattas och hur jag har fått göra för att laga det här. Det är helt värdelöst. Den här tappar man alltså ur allting. Och jag tappade det här locket som sitter här. Så nu sitter en gummihandske. Inte så bra, men den gör sitt jobb än så länge. Men och det finns olika Tetford. Och de har till gröna. Men vi har en orange. Och då finns inte. Så det blir... Vi är lite vidare. Thank you.
det kostade 85 euro för en bro. I danska, nej 85 euro, nej 85 euro. I danska. I danska, ja det är jävligt bra. 85 euro heter det. 85 euro, det är för fan en tusenlapp nästan. Nej, det är inte billigt att åka över de här broarna och snart ska vi till Öresundsbron, får vi se vad det kostar. Idag har vi landat i Kåseberga. Åkte över broarna igår. Och idag är vi i Kåseberga. Det var inte lätt att få parkeringsplats i Ystad. Fanns på en vanlig parkering. Så vi... Hamnen var inte så nice. Nej, så vi åkte vidare hit mot Kåseberga. Tänkte vi ta en promenad upp och kolla på alla stenar. Fan, det är brant här. Jag börjar blåsa. Ja, det var inte brant här också. Jag har suttit för mycket still i husbilen. Ja. Ingen. Så nu tar vi en promenad upp och kollar på alla stenar och sen får vi se. Våra kompisar här på andra sidan, visar dem. Ja, hallå gänget. Vi är inte rädda. Ja, ni kan ju gå med oss. Ja, så vi ska upp och se på alla stenar. Sen ska vi åka vidare mot Simrishamn tänkte vi. Du var en av alla stenar. Vad heter Ali efternamn då? Skåns specialitet, äggakaka. Ja, hoppas det smakar. Tack så mycket. Vad säger du Petra? Är det här bra? Hon skickar till sonen med äggakaka. Han undrar vad det var. Ah, ja, vi käkar det här i alla fall och det är spännande. Jag har hamnat på Kosta Lodge. Nu ska vi gå bort och prova deras grillbuffé. Petra är jättetaggad. Hon springer i förväg här. Hon ser jätteglad ut för att det är grillbuffé. Fast hon säger att... Egentligen är hon alls glad över grillbuffé. Men vad gör man inte för? Han vill ha grillbuffé. Så är det. Så då. Jag tycker hellre mullfritt. Ja. Här är en sjö, men den ser inte så badvänlig. Men det ska tydligen finnas pool och grejer här, så vi måste väl kolla på det. Ja, Peter, vad säger du? Vi tog buffén på sommarbuffén. Sommarbuffén. Vi trodde att det skulle vara grillbuffén, men det var ju lite grytor och grejer. Inte riktigt vad vi hade förväntat oss, men kanske läste fel när vi beställde, så vi får käka och vara glada. Jag kan inte smaka på det här, så jag ska inte säga att det inte smakar bra. Det får vi se. En natt på Kosta Lodge. Och ja, den här platsen var väl inte riktigt vad vi förväntade oss. Helt okej. Okay. Lite tråkig. Vi trodde att den skulle vara finare. Det finns en pool och en restaurang och grejer, men nej. Det var enda som är någonting utöver vanligt i de här trallen. Men känner väl att, ja, det kan väl nästan kvitta. Servicehuset var okej.
lite litet. Finns toalett inne på vid receptionen. Men nej, det här behöver vi inte åka några omvägar för. Helt okej ställplats att stå en natt för. Nu drar vi vidare mot Gränna. Cykla på Visingsö idag då, eftersom vi har parkerat på en ställplats precis här vid precis bara 50 meter bort här. Så tänkte vi, mysigt att cykla på Visingsö, så vi tar båten över. Gick vi ner, ställde oss, trodde i den första kön, men det är många som vill cykla på Visingsö idag. Så häng med, jag ska visa er kön. Äntligen så. Vad säger du, Petra? Hur länge har vi väntat? Kan det vara en 40 minuter? Nu får vi gå ombord på färjan. Vet du inte framme? Nej, stänger de framför näsan nu, då blir jag besviken. Ja, det ser ut som att vi kommer med den här rundan i alla fall. Picknick på Visingsö södra udde. Sitter och läser kartan här av vad vi ska åka vidare, men får se. Jätteskönt. Det är lagom temperatur. Kan det vara 20, 25? Mm. Petra solen, gjorde... Det är varmt och skönt i solen. Ja. Petra gjorde limpmackor med prickig korv på. Och så har vi kaffe. Barndomsminne. Ja, barndomsminne. Picknick i det fria. Så det här är den utsikt vi har nu. Ser man Jönköping där borta. Och Vätterdelen utav Vättern där. Så vi klagar inte. Det var det ganska skönt. Loppis också. Faktiskt första den här sommaren. På Visingsö. Gnäll inte den första inne. Det var rätt skönt här inne, det var skugga. Norrut det går att komma på Visingsö. Nu står vi i hela den norra delen av Vättern.
tur runt Visingsö. Ja, hur lång var det? Jag ska kolla strax. Hur känns det? Det känns i rumpan och i låren. Även med elcykel så är det ganska tungt att cykla på. Jag har inte köpt på högsta. Nej, men då får du skylla dig själv. Men jag måste ju träna också. Ja. Så nu står vi i hamnen på Visingsö. Är den där som är? Nej, det kommer nog en snart. Är den på väg bortåt eller? Ja, den är på väg bortåt. Så vi får vänta lite på en båt. Det är inte så jättemånga som står för oss i kön, så det blir ganska... Ja. Vilken ställplats vi hamnar på. Grön. Fantastisk. Till och med eget balkonggräs när man parkerar. Det står ju bra. Nu har vi varit och cyklat hela dagen, så jag har inte ställt ut utemöblerna. Nu ska vi gå på... Ska gå på den här restaurangen och käka lite och dricka lite. Det var inte så långt i bilen. Ja, så här avslutar vi den här dagen. Ja, den är inte riktigt slut. Petra beställde någon kyckling. Jag beställde kallfärsbullar. Och nu får vi se. Jag tror det här kan underlätta. Ja, det är besticken bra grej. Tack så mycket. Ja, så jag har i alla fall beställt kallfärsbullar och Petra kyckling. Och en öl och en Aperol. Vi trivs. Vi har varit ute idag, så nu ska vi äta lite. Ja, då ska vi lämna den här platsen. Otroligt fin. Härlig som bara den. Den är... Jag kan tänka mig att de har haft lite inspiration från den här oasen Römme ställplatsen i Danmark. Ja, vi har trivts. Superfina duschrum med så här liksom liten lounge i mitten. Så när man fyra duschar så kan man sitta och vänta om det är upptaget. Då kan man ta det lite lugnt och så sitter man. Och det är superrent, fräscht på alla sätt och vis. Och det här är verkligen en plats man kan tänka sig komma tillbaka till. Jag nominerar den redan till årets ställplats 2023. För det är så pass bra i den med allting runt omkring. Paddelbana också. Det är faktiskt inte fyra stycken och det var mycket ledigt, så vill man hålla på med det. Vi bodde ju faktiskt ganska nära den också, som man såg hela tiden. Så det var lite underhållning att sitta och kolla på paddel. Och tömningsmaskin, sån där för toaletter, och två stycken för gråvatten. Här kommer Petra, hon har varit borta. Kasta sopor. Ja. Nej, supertrevlig plats. Jag sa precis att vi nominerar den till årets ställplats 2023. Ja, det enda som jag såg när jag tittade på var är det bäst att stå, vilken plats. Då tänkte jag att det var bättre att stå närmare det där servicehuset fast runt här. Men det är det inte, för man måste gå runt allt för att komma ut. Ja, okej. Okay. De borde göra en öppning där borta. Ja. I alla fall att man kan gå igenom om man behöver gå på toa eller duscha eller vad man ska göra. Ja. Ja, och sen har de väntplatser utanför som vi stod på första natten. Då, så. Bra ställe. Adalomi, hamburgare. Petra sitter och surfar, kollar på grannens husbil på nätet. Konstaterat att de är ganska fina, de här Phoenix, men den där är lite äldre modell, den där, så vi... Den är fin, men våran bil är också fin. Idag har vi varit och knallat runt lite i Borensberg, så kommer lite bilder på det. Där avslutar vi kvällen med lite grönsaker, vitkål, tomat, gurka och
avokado, rödlök, bröd, öl. Petra dricker någon tysk öl som hon köpte, som hon har sparat ända tills nu. Det är till någon speciell stund. Det är det, Petra? Sista dagen på resan. Mm. Så det är... Imorgon ska vi åka hem. Vi skulle åka hem idag, men vi fick inte komma hem till sonen. För han hade inte städat, så han bad att vi skulle komma imorgon istället. Så vi fick en dag extra på Borensbergs slussar? Nej, inte Borensberg. Vi är på Bergslussar. Bergslussar. Mm. Bra, bra. Snart är de här jäklarna färdiga också, så då är vi glada också. Färdiga burgaren. Jag är nöjd.